Ja. Det är den här. Hej, pussel. Det är väldigt sällan det är det i Capcoms spel. Inte alltså. Jag bevar där en gång till så den åker in igen. Det blir lättare att skjuta den där då. Då behöver jag inte hålla på och springa runt så himla mycket. Så. Nej. Ja. Nej. Den här statyn ska nämligen stå där i det där hålet där i väggen. Så öppnas den här luckan som är i väggen i samma vägg. Där tror jag att den står där. Men... Så. Nej, det var inte rätt. Ett steg till ska den vara. Så. Nu. Men det var rätt. Här ska vi se. En cylinder. Nu ska vi se. Fast det kanske... Jag tror det finns någonting här borta. First aid. Nej, jag lämnar den. Ifall det skulle vara en first aid spray så... jag vill gärna inte använda dem. Ifall det är så här att det försämrar betygen i slutet av spelet. För om det skulle vara en herb så skulle jag ju kunna använda den ändå. Men om det inte är det så jag vill inte riskera någonting. För annars hade jag liksom fått använt den. Jävlar, du var här ja! Spring då! Tack! Ja, hej! Nej! Men nej! Ja, grattis! Ja, ibland så har man marginalerna på sin sida. I det här spelet. Jag tror att det räcker med en sån här nu. Jag tror det. För det, ja, då räcker det att jag tar en sån med två.
Hallå. Nu ska jag nämligen göra så här att jag ska åka ner ännu längre ner under jorden. Och jag kommer inte hit nog mer. Därför som jag tog med, ja, jag hade ju inte behövt de tre för de ändå hade 18, men det är roligt att samla på sig när man ändå kan. Så. Jag samlar på mig av allt. Hej. Kombinera dem två. Och så undersöker jag den. De här romerska siffrorna där. Ska sätta dem så att de blir hela. Så. Och det här är alltså ordningen som man ska trycka på de här knapparna på den här panelen. Då är det 4, 2, 3, 1. 4, 2, 3, 1. Så. Sätter jag tillbaka det här. 4, 3, 2, 1. Var det inte alls. Utan det var 4, 2, 3, 1. 4. 2. Ett. Så. Så här. Vart är ni där? Åh, 140. Plus att jag har 15 i den också. Så jag har 155. Synd bara att jag inte behöver den pistolen så det är jättemycket till nu. Ja, just det. Det var här de var. Eller, de. Hon. Det. Den. Där. Hej, Lisa. Trevligt att träffas igen. Men jag tror att jag springer lite grann i förväg, så får du komma efter mig. Vi ser här hur jag sover. Här uppe ligger det mycket gött. Magnum rounds. Och det ligger en handgun magazine. Och det ligger en flash grenade. Nu var det, ja. Tyckte det såg ut så. Så.
I'm living in a box. Så. Hallå. Tack. Så. Det var inget mer här, va? Vart är du nu då? Där var du! Hej hej! Jag tror jag springer ifrån dig lite grann här. Jag ska ta de här växterna hade jag tänkt. Så. De här. Det hinner jag göra nu för de går så långsamt. Där var du. Hej, du gick visst fortare än vad jag trodde. Men inte upp igen. Där. Bra.